Skål på den du! Jag skulle ju grogga med dig. Ja. Smaka. Nej, fy fan. Var det inte gott? Ja. Beskriv musiken. Va? Musiken. Den är häftig. Rocken lever än. Men Marika, vi är ju rullade. Hur är det? Ska du ha konstgjord andning? Är det helt annan? Hur mår du, gunnen? Jag blir alldeles konfys, ja. Vill du ha vatten? Nej, det går bra. Men bara, hon får inte snurra så där mycket med mig. Hörrni, vad tycker ni om kvällen hittills? Jo, det är bra. Kanon! Vad behövs det för att få en till en bra kväll? Ett glas mjölk. Titta, nu har hon kommit igång lite. Kom nu, Sira.